Det som är så inspirerande med att bo i Malmö är ju att det finns väldigt, väldigt mycket konstnärligt uttryck överallt. Både sånt som är lagligt, sånt som inte är speciellt lagligt. Konst och konstnärer som inspirerar mig är allt från filmare till illustratörer, målare, personliga erfarenheter, abstrakta tankar. Jag låter bara allting som kommer in i mitt huvud gå ut på duken. Jag gick på konstskola på 80-talet och var aldrig speciellt bra på att måla och teckna kroki och såna här grejer. Så att jag började med film istället och har hållit på med det hela mitt liv. Jag tror att jag är en så kallad coronakonstnär, för det var när allting liksom slutade fungera som mitt måleri började fungera igen. Jag använder mig av projektorer och foton och alla tänkbara teknologiska finesser för att göra de bilder som jag vill ha. Jag är helt skamlös när det gäller det.